is my fear. I blame it on the voices that are in my head, wondering if they'll ever be put. Hej Sanna och välkomna tillbaka till regionserien. Som sagt, det här är sista dagen innan slutspel. Och vi har ju intressanta matcher framför oss. Först ut i Region Syd med familjen mot Geeks Energy som kommer att spelas. Och det är Nuke som är mappen idag. Och intressant, vi gillar ju Nuke. Kan bli väldigt viktigt för familjen. Geeks är ju ganska fast på den där andra platsen, men för familjen så har man inte spelat så många matcher, så en vinst idag kan faktiskt vara vägen upp till topp 5 där man kan ta sig till slutspelet. De har, jag tror det är 3 matcher kvar, medan resterande typ spelat alla deras, så hänger mest på dem att man vinner matcherna där. Men det ser faktiskt ut som att vi kommer ta oss in i Nuke ganska snabbt här. Se här om vi glider in lite snabbt. Så där, jag Geeks Energy på CT-sidan, familjen på T. Det är som sagt viktigt för familjen här, men även Geeks Energy vill man avsluta på topp. Ser lite utility på Shepard. Och en liten stack för Geeks Energy. För familjen så väljer man att ta lite yardkontroll. DP långt ute på yarden, så för stunden ingen riktigt håller från Geeks Energy. Men gillar det här långsamt från familjen, och nu vet man lite att det är spelare utomhus. Pike på hut kommer ha första kontakten här med sina dual berättas. Vi inte får ner någon än, utan alla 10 spelare är fortfarande vid liv med 1 minut kvar på klockan. Då öppnar man upp på A. 2 stycken snabba. Märker även som kvarten kan få med sig en till. Och nu är bara en resterande spelare stiger från rampen, även han blir nerplockad från Shepard. Och familjen löser det flawless med alla 5 spelarna vid liv. Det ser ut som att vi har en paus in i runda 2. Jag vet inte riktigt om det är en teknisk paus eller en tactical. Om att bara snacka känns som det är tidigt för en tactical på runda 2. Ja.
ser som att det är något slags problem här som kommer att få lösas från Geeks Energy. Som behöver få in sin femte spelare igen. Millennium minus ett i början. Ja, så vill man ju starta. Det är sånt som händer. Vi ser ju även här att DP köpt upp den där AK:n. Tillsammans med kvarten. Se vad som händer om det blir anpassat. Bör ju vara löst tänker man ju. Med alla fem inne i. Ja, exakt. Vet inte om vi har någon info på vad det är som är problemet. Kan se om jag kan fiska upp någonting. Som sagt, inte riktigt så man vill starta från Geeks Energy här också. Man tappar lite ja, men momentum i hur man vill starta det, även ifall man inte vinner pistolrundan. Så absolut inte så man vill att det ska starta. Men som sagt, favoriter in i denna nuke-matchen. Det verkar vara Millennia som har lite problem. Att kliva in på servern. Ska vi se om vi kan kika på chatten utan att det står någonting hemskt. Tror vi det står någonting hemskt? Ja, okej. Klienten, verkar det som är urbuggad för Millennia. Se om det blir fixat. Kort borde vara ganska snabba lösningar där oftast. Minus tre nu. Det går... Ja. Går upp för. Se om det är sista eller om det är löst för Millennia. Ja, under tiden vi väntar på detta kan jag väl passa på att snacka om hur det fungerar med region i alla fall. För folket som kanske inte riktigt vet. För att ta sig in till region så finns det ju en under där, Challenger. Så kan man gå upp däremellan. Spelar man i region och sekunden jag börjar förklara så är det ju in i matchen verkar som. Nej, inte. Och då förklarar jag, då fortsätter vi. Så i region, om du kommer på första plats så har du en plats direkt uppe i elitserien. Där de fyra sämsta lagen i elitserien som presterat sämst alltså blir nedskickade till region automatiskt och då tar man en av deras platser. Lag 2-5 i alla regioner blandas fritt i två stycken brackets där vinnarna av varje bracket vinner eller möter två stycken elitserielag
där man möter min bästa tre chans att ta deras plats i elitserien, och det är alltså de två lagen då över de fyra som åker ut direkt. Så en chans för elitserielaget att stanna kvar, men även lite jobbigare för regionserielagen då en garanti in i elitserien oftast är mycket enklare. Så det är så läget ser ut i alla fall. Och ni har väl inte missat också att elitseriens finaler kommer vara live på Dreamhack. Så det måste ni vara med på ifall ni är där i svängarna. Dreamhack Summer. Än så länge så vet vi bara ena sidan av bracketen för elitserien i alla fall. Och jag har fått en liten uppdatering på hur det ser ut i denna matchen. Och det är så att man startar om lite datorer, verkar det som. För att få det att funka med buggen som de har. Så det vi väntar på i stunden. Lite synd att det börjar så här. Man är ju alltid i tid på första matchen. Så, ja. Men jag tänker så här, kanske kan vi hoppa tillbaka till mig så kan jag snacka lite om var de ligger någonstans i regionerna. Det tycker jag att vi kan göra. Ni kan få titta på mig igen lite grann. Så, vi ser. Här är jag då. Inte jätte snygg transition, men det funkade. Och det är alltså region syd där vi har Geeks Energy på den andra platsen. Och för stunden, första platsen som inte går att rubba, det är Dodaray som kommer ta sig upp direkt i elitserien nästa säsong i region öst. På första platsen har vi feta spelare. Än så länge som delar poäng med Molotov GG på den andra platsen. Och det är en av lagen som ska spela senare. Det är båda lagen som ska spela senare. Det är Molotov GGs sista match, men feta spelare har två matcher kvar. Så mycket kan hända i region öst. I region nord så är det kolon 3 på den där första platsen. Och där har man spelat alla 22 matcher. Så kolon 3, gratulerar, kommer ta sig upp direkt in i elitserien. Sen har vi alltså i region väst som det är Karlstad Kings som tar den där första platsen efter gårdagens matcher helt enkelt. Sweet Turtles som förlorade en ja, bäst av ett mot Karlstad Kings senast igår, och det var väl lite det som blev skillnaden då man är på 54 poäng för Sweet Turtles och Karlstad Kings på 55. Sweet Turtles som låg på den där första platsen i princip hela säsongen, så inte det man kanske hade hoppats på när man såg matcherna igår, dessutom med Karlstad Kings, vilken prestation. Men det är så det ser ut i alla fall. Så det enda stället där någon annan kan få första platsen är ju den matchen som vi har senare idag. Och det är ju det viktigaste egentligen. Så ska vi se här. Nu ser det ut som att det är fixat problemet i alla fall. Så snart kommer vi ta oss in tillbaka på servern. Så vi ser om det kan lösa sig. Men jag kan passa på och nämna att familjen är på en 8:e plats. Just nu i region syd på 28 poäng. Men på 5:e plats med Sydsken så är det 32 poäng. Men även där har man inte spelat alla matcher. Sydsken har 2 stycken matcher kvar. Hot & Spicy har 1 match kvar som också har 32 poäng. Så familjen, chans att gå över. Har bara spelat 19, alltså 3 matcher kvar. Så vinner man denna här så är man ju på god väg i alla fall. Ta sig upp och säkerställa en plats i slutspelet som det ser ut som. Men ja, det var väl egentligen det. Jag tror också vi vet vilka lag som är de lagen de möter i elitserien. Jag har dock inte det framför mig just nu, så det kan jag tyvärr inte kommentera på. Men tidigare, förra säsongen tror jag det var, så kom det in
flera regionserielag som dessutom presterat väldigt bra i elitserien. Som tagit sig, vad blev det, topp 4 etc. Så absolut en bra väg upp. Och fortsätter man hänga med dem man spelar med och det fungerar bra och man lär sig, så kan man gå, ja, hela vägen på inte så lång tid alls på sin debutsäsong i elitserien till och med. Men det ser ut som att vi är in-game igen, så jag tycker att vi tittar här på runda 2 Geeks Energy mot familjen på Nuke. Familjen som vann Flawless på den där första pistolrundan. Ser ut man löper alla fem mot Jarden och hoppas att man ska få med sig något vapen. Men där är man ju faktiskt redo från familjen om man plockar 4 stycken snabba. 5 snabba till och med. Ingen som faller ner från familjen. Man kommer inte ens åt ekonomin och då kan man börja bygga direkt. Som sagt, man har de där AK och sen rakt ut i runda 2. Nu har man också ett köp i Geeks Energy. Se vad de väljer att göra nu när man kan spela normal uppställning för familjen. Så väljer man fortfarande att arbeta kring Yard. Ganska normalt på Nuken då. Så en bra yta att ha på mappen helt enkelt. Pike med lite damage. Och IB. Scouten plockar faktiskt med sig Stygg och öppnar upp. Och det är inte gott för Geeks Energy när man tappar en spelare till scouten. 2 spelare måttligt tägare för familjen dock. Både Kvarten och Pontus på halva hoppet. Och här kan man till och med lämna DP nere mot Secret och bara vända om helt. För Geeks Energy har försökt pusha ut mot Lobby. Men Agua är där för traden. Och vem tog min cykel, plockar en också. Plockar faktiskt 2. Han plockar nästan 3 stycken. Slut på skott. Gibby. Som kan ta upp en AK istället. Har ju kvar sin lagkamrat nere i vänt. Där kan man vända sig upp. Frågan är ifall man är redo på Agua. Väldigt bra position. Hörs fotstegen. Och löser det galant. Gibby sist kvar. Nu har man även informationen på honom. Aguars repositioning är bra, men det är inte tillräckligt när Gibby sätter de där skotten. Vem tog min cykel och snabb på rotationen upp i heaven. Det är första rundan här för Geeks Energy. Det var som startade väldigt bra för familjen. Men lobbycrunchen från Geeks Energy fungerade väldigt väl. Och det är någonting man kommer vara rädd för nu, majoriteten av rundorna på T-sidan för familjen. Har man visat en sån runda en gång så måste man alltid hålla för den. Stygge. Mot Jarden igen. Kommer få utdelning, kommer att bli traded och farten lika snabbt. Shepard lyckas ta sig ner i Secret. Jag vet inte riktigt om man har någon koll på det. Millennia som står och jigglar borde ju ändå ha någon fattning. Har informationen i alla fall att man inte tagit sig förbi. Och ännu en gång kommer lobbycrunchen från Geeks Energy. Frågan är ifall det blir lika bra utdelning denna gången. Nedtaget till ett 3-mot-3 läge. Vem tog musiken på sprayen? Och med sig Gibby också. Även Millennia som pushat upp. Plockar med sig en M4 istället och nu Kvarten sist kvar. Man har information på var han var tidigare. Kan inte ha gått så långt. Två och två kriterat. Geeks Energy. Som får det se väldigt enkelt ut på den där lobbypushen. 2 runder i rad, 2 runder som det har funkat. Nu har familjen blivit nedtagna på pistoler. Och vi ser vad de väljer att göra med det här. Om man ändrar upp tempot eller vad tanken är.
tog min cykel aggressivt i början mot rampen, men faller tillbaka. Pepe, långt ut. Istället är det faktiskt kvarten som plockar med sig en på Jardy Stygge som faller ner. Och det öppnar ju upp att man måste ha någon spelare redo på rotationen. Pai som kommer bli utflashad, gå för den där informationen. Nej, den träffar ingen. Med en minut kvar så har man saktat ner spelet. Man försöker hitta var spelarna har tagit sig någonstans från Geeks Energy. För stunden så har man ju en ganska bra hållning här mot A ifall det skulle ta sig in från familjen. Istället så verkar det vara rampen som man vill utmana. Vem tog min cykel? Ensam kommer välja att falla tillbaka istället, och det är så smart spelat. Man går inte ner, man ger dem inte killen där. Har även Lenga på rotationen. Man ser fler, och det gör man, tre stycken rakt in i bössan. Och kvarten faller ner till slut. Och Geeks Energy, fyra spelare överlevande. Man bygger bank direkt, som sagt, favoriterna in i den här matchen. Och det visste vi ju sedan tidigare. Men detta kan vara det avgörande för familjen ifall man tar sig till topp 5 och får spela i slutspelet. Om man har chans i elitserien eller inte. Yard Smokes för familjen. Kommer dock inte vara någon som går där, utan ger bara illusionen. Samtidigt spelar man två stycken spelare mot rampen. Millennia som har en snabb rotation in mot Secret också. Ifall någon skulle tagit sig förbi. Men än så länge långsamt från familjen. Man vet inte riktigt var man vill ta sig här. I slutet verkar som att det blir rampen som är avslutat. Vem tog min cykel? Redo med jiggeln. Och även med sig Millennia där nere. Det skulle vara B som avslut. Även stiger in i Mave P:n, men avsmokat. Vem tog min cykel? Lågt HP kan inte repeaka eller stå och hålla det där, utan man kommer lämna över det ganska mycket. Ge ganska gratis mappyta. Millennia dock. Det är då på andra sidan Stygge får med sig igen, men det blir inte mer än så. Pike ute på Jarden. Men det blir en bombplant för familjen nere på B. Spelar övertag i Geeks Energy. Här när det ska bli retake. GP. En skön timing mot vem tog min cykel. Aguar. Även han plockar en. Och nu har man även informationen på var en av spelarna är någonstans. Så man kan ju beta av nästan alla positioner nu. Kan bara vara mot rampen och kolla. Nu tickar tiden alldeles för snabbt. Pike. Uspen i hand, kommer behöva springa därifrån. Kan inte göra någonting. Lär falla ner till bomben. Gör det till och med mot Shepard istället. Tre av familjen håller sig kvar. Man ser direkt att det är lite kämpigt med köpet från Geeks Energy. Inte det bästa man hade velat hoppats på. Snabbt ut mot A. Inte skulle punisha. Samtidigt, vem tog min cykel? Bakom den här smoken och lurar. Och scout som taggar ner DP på Jarden, och man har en rotation in i Aguar också. Pike som bara löser den där sprayen genom smoken. Hjälper till, och Geeks Energies Force Buy verkar ju fungera. I stunden i alla fall.
Like, ganska mycket information här med titta den här bomben. Om man går mot rampen då kan man bli tagen i ryggen här från för Shepard. Det verkar inte riktigt så. Tom cykel, information på DP med bara MP9 i hand kan man inte picka ut på riktigt. Och titta här, så fint de spelade. Shepard. Där höga. Med 20 sekunder kvar, nu måste man committa här mot A, så är det nästan ut som och få med sig vem tog min cykel. Kommer även kunna måla av spelarna som sagt kommer in på rotationen kvarten redo. Trader de Millennia. En 1-mot-2 situation, bomben plantad för familjen. AVP. Kommer kunna trade till sig M4 istället. Vet dock inte var andra spelaren är någonstans och DP in och vinkel. Och det räcker för att familjen ska ta den där fjärde. Nu nere på pistoler för Geeks Energy. Får se om de har någon specifik runda i rockar, men verkar som man kommer stäcka A och hoppas på det bästa. Familjen spelar det här bra. Spelar bara långsamt. Håller ifall det är någon slags push på rampen eller in i lobby. Vet ju att Geeks Energy har spelat med det där tidigare och speciellt på en sån här runda med pistoler. Så kan det vara någonting man har planerat för att få ut lite vapen, komma åt ekonomin, eventuellt spara någonting till nästkommande runda. Som sagt, blir ju svårt att vinna den här runda för Geeks Energy, men man vill ju i alla fall kunna trycka till lite på ekonomin ifall det går. Shepard. Med en enkel öppning för familjen. Och information och det är till i handen, men det är tillräckligt. Gibby som plockar ner honom, även DP som får det se enkelt ut när han plockar Aguar. Och det är 5-3. Ser ut som att det blir Yard Smokes igen och fullt uppkör för Geeks Energy. Och Millennia ännu en gång snabbt mot Secret. En position som man briljerat i tidigare. Låt inte ettan lyra er för Millennia, utan det har varit många omstarter och att man behövt lämna och fått minus, så sitter inte på en kill. Kan dock inte säga detsamma om Stygge som tyvärr inte fått med sig mer än så. Musiken utmanar mot rampen. Flashen kommer in och kommer behöva falla tillbaka istället. Och det är ganska mycket yta för familjen man kan arbeta med. Ännu en gång långsamt med två stycken spelare nu inne mot B-sajten. Man vill ta en peek mot rampen. Ny information på Pontus. Frågan är hur många fler spelare det kan vara runt. Svar inte många. Man håller även den här peaken från Stygge. Den är så fin. Och titta tajmingen! DP får med sig båda två. Det är ingen som tittar. Kommer dock få ut en trade ute på yarden med Stygges positionering. 3-3 situation, 12 sekunder kvar. Nu måste bomben ändå plantas. Och titta vilken rotation man gör in. Man måste få ner planten och bara springer in. Och det betyder att man vinner rundan automatiskt för Geeks Energy. Man måste bara avbryta den där planten. Och det gör man så effektivt. Pike som löser det där galant.
har dock inte bästa köpet så att Geeks Energy med mycket MP9-or. Men för familjen vill man explodera ut snabbt på A. Och inne på sajten Pike. Tillsammans med Aguar. Men båda två faller ner och piken ut från JB är perfekt. Han plockar två stycken till och med. Och vem tog min cykel? Fisk kvar. Har dock en bra timing eventuellt. Gibby med bomben på ryggen, men han löser det tillsammans med kvarten. Och nu tar vi oss in på den elfte rundan. I princip direkt avgörande. Skulle jag väl säga. Familjen har ju 3 matcher kvar för att kunna ta sig till slutspelet om en plats i elitserien på så sätt. Så vinner man denna, då har man väldigt stor chans att man tar sig vidare. Kommer fortfarande behöva vinna de andra 2 matcherna som man har efter det, men detta är väl svåraste motståndet så att säga. Sen Dennis så har vi ju faktiskt 1:an och 2:an i region öst som möter varandra. Där det är en direkt match mot vem som tar den där platsen i elitserien direkt. Så. Oh! Ursäkta, Stygge. Stygge får det och det är läskigt ut. Han kommer faktiskt gå för detta också. Har dock inget defuse kit. Och det blir alldeles för sent. Men vilken runda Stygge gör. Alltså, som det ser ut nu dyst så står det i alla fall på hemsidan att båda 9 lagen har exakt lika många poäng. Dock att ena laget har spelat en mindre match. Så som sagt, det är ju ganska avgörande att för ena laget har man en till chans. Som de tar sig ner i rampen här, snikar hela vägen familjen. Bara Pontus står och håller ifall det är någon som går för informationen. I lobby ser det inte ut så. Vem tog med cykel? Dock redo nere på B. Men frågan är om det är tillräckligt. Måste ju få med sig flera spelare i sådana här läge. Det löser entry. Med information på Millennia där plockar man och tittar positionen från GB. Den är perfekt. Rakt ner. Och det är rakt ner i graven som sagt. GB löser det. Se om Stygge får överleva med AVP:n. Ja, i slutspelet så finns det chans att man får en till spot i elitserien. Men man måste vinna en bäst av 3 över ett elitserielag. Så lite svårare än att få den där första platsen eventuellt. Snabbt ut den här gången för familjen. Ganska standard positioneringar.
Geeks Energy på pistoler och det ser inte bra ut. 8-4. Kommer bli en nionde här för familjen ifall man inte gör bort sig helt med den där öppningen på den tomma cykel. Vi har ju också sett Stygges digel tidigare. Inte att leka med. Så absolut att man måste fokusera här. Wallbangen på Millennia är inte rolig. Och DP plockar honom. Ute på yarden har vi då Stygge. Denna gången ingen utdelning med digeln. Istället är det Aguar som plockar en. Mer än så ser det inte ut att bli. Shepard som rengör med 3K. Det är en väldigt stark T-halva från familjen på Nuke än så länge. Vill hänga kvar i det där hoppet om att ta sig till slutspel. Medan Geeks Energy egentligen redan är kvalificerad in i slutspelet 100%. Kommer dock inte kunna gå för den där första platsen, men tillräckligt. Aggressivt för Aguar och skottet sitter. Samtidigt har en spelare från familjen lyckats ta sig ner i vänt. Och ni vad man kan göra från den här positionen, det är Gibby. Gibby som presterat väldigt bra tidigare i denna matchen. Titta Stiges positionering. Och han kommer kunna swinga på Millennias information. Och det här förväntar man sig inte få med sig. Han tar båda två och det gör han. Och nu är Gibby sist kvar. Och det här är inte enkelt nere i event. Tror man har full information på det också. Hörde honom droppa event tidigare. Och det är ingenting öppet för honom. Inget fönster, ingenting. Stygge som bara kan stå och hålla. Millennia har ju lite fler kills än det ser ut som, Dennis. Men hade lite problem med en bugg tidigare i runda 2. Så lämnade och joinade x antal gånger. Så statsen ser ju intressant ut i alla fall. Men i alla fall fullt uppköp för Geeks Energy. Det här sista rundan på första halvan. Man vill ta sig yard igen för familjen. Det är Stygge tillsammans med Millennia. Millennia som verkar ha någon slags information. Vet att det är en spelare uppe på main kvarten. Och den där nej, den är tillräckligt. Plocka ner Stygge. Gör livet allt jobbigare för Geeks Energy. Nu är bara två stycken spelare kvar. Aguar tillsammans med Pike. Pike plockar till en. Bevara bomben också. Frågan är vad Aguar kan göra för den här positionen. Kommer ju bli hard clearad av familjen också. Kvarten löser honom, Pike. Lågt HP kvar. Har dock timingen på första killen, men det blir inte mer än så. Traden är där för kvarten. Och det är 10-5 första halvan. Nu alltså Geeks Energy på T-halvan. Familjen på Cete som vill stänga Nuke innan det ens blir nära. Fortsätta arbeta på det här momentumet för Geeks Energy. Måste man steppa upp här innan den här pistolrundan. Det ser ut som det kan vara snabbt in mot A-sajten. Ingen tid att vänta. För den inne på sajten. Han plockar med sig en spelare till slut. Och nu är det bara Aguar kvar. En fin hållning från familjen inne på A-sajten. Man verkar fullt redo på det där. Alldeles för många vinklar för Geeks Energy att checka. Och det tar för lång tid innan man får de där öppningsfragsen för att det ska vara lönt. Jag vet inte vad Aguar kan göra här. Svaret är tyvärr ingenting. Plocka två stycken, men inte mer än så.
Efter matchen så har vi alltså ettan och tvåan i region öst som spelar. Snabbt ut mot Jarden. Det kommer nog bli en snabb uppröjning för familjen. Har dock fått igenom Millenia. Och när jag säger det så faller han ner lika snabbt. Och Aguar får med sig en medigen. Vilket skott han får till. Det måste vi ändå säga. Geeks Energy måste ju vara en av de vassaste lagen på Deagles. I region, helt enkelt. Men 12-5 Geeks Energy med full köp. Och här måste man ju ändå börja plocka de här rundorna. Göra någonting innan det rinner iväg helt. Långsamt denna gången. För Geeks Energy familjen som har ganska default uppställning. Kvarten som tagit sig hela vägen ut också har informationen på att det är ingen spelare som har gått hela vägen ner. Nu när smoken fejdar måste man även gå fullt i syn för familjen ifall man går för det. Och flashen kommer in och det är alldeles för snyggt från Aguar. Skotten sitter. Se vad Stigge kan hitta ut mot Jarden. Gibby. Uppe på main-taket. Man har en fin uppställning där på A ifall det är dit man vill gå för Geeks Energy. Och Aguar tar sig ner. Resterande på väg mot rampen. Men titta tajmingen på Shepard. Titta tajmingen på Shepard. Måste dock sätta skotten, plocka med sig en. Det blir inte mer än så. Men det kan vara tillräckligt. Aguar som försöker ta sig upp i vänt. Svingar ut på Gibby. Och det är en snabb trade. Två mot två situation. Och Shepard bara ruschar. Millenia. Sist kvar och man linear nästan upp. Men det är inte tillräckligt. Shepard alldeles för nära. Och familjen hämtar upp ännu en gång på den där trettonde. Och visar verkligen att man spelar seriöst och vill ta hem den här matchen innan det faller iväg. Inga dumma misstag eller liknande. Nu är bara tre runder ifrån att man tar vinsten. Snart så är det väl nyla aldrig för Geeks Energy. Man vill inte att de ska ta sig upp på matchpoäng utan då blir det lite svårt att ta alla runder i rad. Så viktigt här. Har ju inte heller den bästa ekonomin om man får säga så. Ännu en gång stark uppställning. Ifall man skulle röra sig mot Jarden. Verkar dock vara Shepard som kommer att bli utmanad mot rampen. Ny information på spelare. Har en molotov men man tar sig förbi. Vem tog musiken som spelar snabbt in i rampen. Plockar Shepard. Kan falla ner. Kvarten är dock snabb på rotationen. Frågan är ifall han kan få med sig hålla upp för familjen och låta dem ta sig upp på den 14:e bomben plantad för Geeks Energy. Och kvarten tvingar att falla tillbaka. Kan dock flasha ut sin teammate Aguar där tillsammans med Stigge DP. Information tagen. Och han får faktiskt med sig båda. Två miljoner upp där på traden och det är så fint pushat bakom Geeks Energy med den sjätte runda. Och håller sig vid liv i den här matchen på Nuke. Och nu är man nere på pistoler för familjen. Gibby. De har snabbt tagit sig ner i ramp, eller i vänten snarare. Redo med kniven ifall någon skulle hoppa ut. Kommer inte vara fallet än så länge.
Men vi hade ju inte klagat på att se lite knivkills. Flashisen kommer in. Kvarten. Tillsammans med DP. Kvarten plockar en till slut och det blir en till, ursäkta. Inne på sajten plockar Millennia Pontus. Och det blir en gratis plant, Geeks Energy. Med 3 spelare kvar. Frågan är ifall kvarten kan plocka mer med den där digeln. Kommer kunna få upp scouten i alla fall. Men det verkar som att man bara försöker spara med sig det man har. Eventuellt hitta någon slags exit här. Kvarten som nästan försöker tricka dem in att springa in mot Shepard. Oh. Inte tajmingen man vill ha. Men en runda till för Geeks Energy som tackar och tar emot. Pistoler igen. Kolla så snabbt ut man är för DP, men det är en USP i handen. Det ska väl inte kunna gå och göra någonting, känner jag. Nej, lika snabbt faller man ner. Shepard och med digal mot rampen. Och utmanar av flera spelare. Det är bombinformation, men det blir inte mer än så. Och vem tog med cykeln som hämtar upp 2 stycken spelare snabbt? Tillsammans med Pike. Nu är kvarten sist kvar. Bör vara den där 8:e för Geeks Energy. Och till slut faller man ner. Kommer inte få spara digeln. In till nästkommande runda. Nu har man dock pengarna att köpa upp ordentligt för familjen. Och även bli en AVP på kvarten som prioriterar den. Det är ju ganska viktigt här på Nuke också att man har den AVP och kan stänga ner. Kommer välja att köra den mot rampen. Relativt snabbt nu in på mot A-sajten och Pontus. Ja. Han får med sig igen, men det blir inte mer än så. Aguar på en sen rotation in och bombplant för Geeks Energy. Shepard i väntan. Spelar övertag i Geeks Energy med den där lurksmoken uppe i heaven. Flashen redo för att poppa upp Shepard. Inte få med sig någonting. Lämna plocka med sig honom. Och nu måste det väl ändå vara klappat och klart att man inte försöker på den här rundan alls utan falla tillbaka med de vapnen man har. Millennia fast bakom molotoven. Kommer falla ner till slut. Men som sagt, blir bara en sparrunda här från familjen. Man kommer inte riktigt in i runda 22. Utan man vill försöka nästa runda med den där AVP:n, med den där Hero M4:an eventuellt. Eller om man väljer att köpa upp kring, vi får helt enkelt se. När de väljer, DP kan ju droppa en, kvarten också. Det ser ut som att det är det man gör. Kommer bli en MP9 bara. Inte jättemycket utility. Men man prioriterar vapnena helt enkelt och försöker en till runda. Plockar man dock den här från Geeks Energy, då har man ju nästan kvitterat ute mot familjen. Så en otroligt viktig runda för båda lagen. Och Gibby, vad sneaky, han är inne i smoken. Ser tossingarna på Pike. Och nästan med sig Aguar också. Ut mot Yarden är Shepard. Han är one-tappad av Stygga. Alldeles för enkelt. Vem tog med cykel? Blir inte mer än en. Samtidigt så springer man ner mot B, som sagt. 3-mot-3 situation.
Farten dock redo ifall man tar sig ut mot dubbeldörrar. För 6 sekunder kvar. Jag gillar det här från Geeks Energy. Man bara står och håller. Man väntar. Var är rotationerna någonstans? Nu hoppar man. Aguar plockar igen. Kvarten är med information. Och nu bara stygga kvar. En mot två situationer. Och ryggen mot. Se. Om man kan göra någonting. Det är två stycken spelare som står och håller här. Måste hitta tajmingen. Och kan med sig första. Men det blir inte en andra. Mm. Ja, det är väldigt bra kaliber på spelarna i familjen. Som sagt, väldigt rutinerade spelare som spelat i elitserien bland annat tidigare. Förvånar mig att de inte är längre upp i sin region. Att man är på den där åttonde platsen faktiskt. Det som inte förvånar mig är att de spelar så här bra på Nuke. Det är ju jättefint att se faktiskt. Men man tar sig ner i alla fall. Geeks Energy med två stycken spelare nere. En tom cykel som plockar med sig Gibby. Precis som man kommer få sig en plant nere på B. Eventuellt om Shepard inte sätter käppar i hjulet. Depe plockar med sig Pike. Men Shepard fortfarande och lyrar mot B. Har med sig kvarten. Nu måste man nästan bestämma sig vad man ska göra här. Ser ut som att man vill ta sig upp i vänten. Upp mot A, men titta DPs positionering. Men det är en dubbel swing. Och det löser sig för Geeks Energy. Molotoven upp i heaven också. 28 sekunder kvar och det blir en plant för Geeks Energy på A-sajten. Och en tung rotation. Stigge. Dock nertagen. Spelar av tag för familjen. Vem tog min cykel? 11 HP kvar inne på sajten. Ingen bra position. Det är ingen som ens kommer från det. Där man står och håller. Det är tillräckligt. Käppar som skjuter i portsidan nästan. Och det är 15 för familjen som kommer ta sig upp på matchpoäng. Kvarten e-sportslärare. Kul att se. Jag tycker det är så nice sånt. Att det finns nu för tiden. Fanns inte på min tid. Men de har det på min gamla skola i alla fall. Där har de ju producerat talanger så att säga. Men som sagt. Kan vara den sista rundan här ifall familjen kan stänga ner. Shepard. Kommer att bli utmanad. Väljer att falla tillbaka istället. Det är så fint spelat. Man är långt ifrån dock. Med en rotation. Istället väljer man att gå tillbaka hela vägen. Åh, det här gillar vi att se. Gibby. Så är han är redo. Just nu inne i Squeaky. Stycke plockar honom. Det är så snyggt från Millennia. Plockar två stycken spelare innan han faller ner mot rampen. Öppnar upp. Verkar fortfarande inte som man vet riktigt var man vill gå från Geeks Energy. Man försöker bara paddla sig fram. Hitta de här individuella skotten. Och det gör man. Hitta tajmingen för Millennia. Hitta tajmingen där igen. Och nu bara kvarten kvar av AWP i hand. Och det lär ju bli en save. Verkar faktiskt som man kan vara medveten om att det är en som kommer bakifrån också.
Aguar. Den här timingen är ju perfekt. Missat skott från kvarten och man kan inte hålla över den där AVP:n till nästa kommande runda. Och Geese Energy är nu uppe på tvåsiffrigt. 5 rundor ifrån att man går till Ote här i vår första match för dagen. Och det här är alltså sista dagen av regionserien innan det är slutspel. Och vi ser för familjen så är man helt nedtagna i pengar utan det är 3 stycken USPs, 2 stycken Deagles som man försöker få någon slags utdelning med. Ja. Oh. Så kan man göra. Jag gillar det här och Geeks Energy. Man står och bara håller. Det är ingenting onödigt att man bara springer in utan att ha någon koll alls. Utan man spelar lugnt, metodiskt, söker sig fram. Lite läskigt känner jag om jag hade varit Aguar här. Att man bara råkar glida rakt in i en Deagle. Men som tur är så är det ju bara USP här inne på sajten. Förutom DEP uppe i heaven. Frågan är om det är tillräckligt stygg också med information på Shepard. Han har med sig Gibby i bra position men USP i hand. 3-2. Det här borde ju ändå gå Geeks favör. Men DEP plockar faktiskt en till innan han kan välja att rotera istället. Samtidigt så går man in på B-sajten. Vill ha den här planten för Geeks Energy. Finns ingen anledning att försöka ta sig in på A. Nu hör man även rotationen. Gibby som plockat med sig en AK. Och DEP från ramp. Och där borde man även förvänta sig att DP kommer ifrån. När man har spelat från heaven. Det kan vara här det avslutas för familjen som sagt. Men bomben halvtickat och det är inget defuskigt och de linar ut perfekt för Pike. Som nu tar dem upp på en 11:e Geeks Energy. Men nu kan det vara avgörande. Man har fullt köp från familjen som vill stänga ner snabbt här innan det börjar gå alldeles för långt. Nu vill man utmana på Yard. Millennia. Med AVP. Line-upen här. Kommer inte tillåta att man rör sig från den där fläcken för Millennia. Och det är snyggt från Stygge. Borde se enkelt ut istället. Bråkar man igen. Det är faktiskt 4 stycken överlevda från familjen. Och det här ser ut som att det kan vara över. Det är bara Pike kvar nu. 1-4. I en väldigt kaosig runda. Frågan är vad han kan göra från den här positionen. Och nu vet man var han är någonstans. Det här måste ju ändå vara över. Pontus får med honom till slut. Och det är 16-11. I vår första match. Gratulationer till familjen som plockar hem vinsten till slut. Mot favorittippade Geeks Energy som hade det lite kämpigt där på Nuke. Men gratulationer till familjen. Har fortfarande den där chansen kvar att ta sig till topp 5 i Region Syd. Men jag känner lite så här. Vi kommer att ta en snabb paus. För vi är lite efter i schemat. Efter det där som hände i början av matchen, den lilla techpausen. Så vi kommer ta en snabb paus och när vi är tillbaka då har vi Molotov GG mot feta spelare. Och det är alltså 1:an och 2:an i Region Öst. Så missa inte det så är vi tillbaka väldigt, väldigt snart.